hjertelig velkommen til magiske Gyklajólakalendarin til 8. desember, og derfor jeg viser at det kun 2 triks I en rynk. Det første, det som ligger opp her, ringgren, han sitter her av lesfingren, og så går jeg fast ned her, og så holder jeg ned hendene inn, og så hopper han ned her. Men jag tar bara det första trixet som skulle visa dig kunna nästa och det trixet det här vi band någon det lyssnar här. Ringgren, han sitter här och klänger. Alltså. Så bint det är ringen fast han om handen så där. Här. Här. Och här. Och så bär vi att lasso här. Så kvarver ringgrinn og kommer å sitte av inn I hånden. Ha det var trykselfyrtet, 8. desember. Vi sørger oss eftermorgen.